mot varandra. Och ni ska duellera i ABBA-låtar. Vi hade ju precis ABBA uppe och vi tänker inte stänga ABBA-butiken så snabbt. Sara och Thomas börjar att sjunga på en ABBA-låt. Jonas och Jessica sjunger en annan ABBA-låt. Och så går det så här fram och tillbaka till det ena laget inte längre kan några ABBA-låtar. Då har de förlorat. Och det andra laget har vunnit och får därmed extra poängen. Sara och Thomas, ni får börja. Dancing Queen. Det är en väldigt mjuk start för att vara i samma lag som en från A-team. Så var ju... Det är rätt, nej! Super trooper, beams are gonna blind me, but I won't feel blue. Papa, papa, nästa lag. I don't wanna talk about the things we've gone through, though it's hurting me, now it's history. Alldeles utmärkt, the winner takes it all, och vad har ni på den? Mamma mia, here I go again, mamma, just how much I missed you. Tack så mycket, yes. Mamma mia, alldeles utmärkt. So I say thank you for the music, the songs I'm singing. Ett alldeles utmärkt val i det här programmet. Jag tar det som ett rätt svar självfallet. Jag förlorar här, det är pinsamt. Jag vet. Tre, två, ett. Publiken! Jessica. Jag kan jättemånga olika ABBA-sill.